Välkomna till Bra Jakt. Idag ska vi skjuta långhållsskytte. Vi sitter i bilen. Jag tror att Oskar redan är på plats och riggar målen. Jag kom ju in på det här med långhållsskytte för att jag skulle jaga ibex i Kirgistan. Där man blev förvarnad om att långa håll kan vara den enda möjligheten att komma till skott. Så då gick jag en långhållskurs med Petter Jakobsson och Ulf Lindroth. Två kända namn i de kretsarna. Varför ska vi då syssla med långhållsskytte på Bra Jakt? Jo, det är för att då lär man känna sitt vapen och sina begränsningar. Vissa jaktformer kräver lite längre skott, till exempel en orrtupp på toppfågeljakten. Ett litet träffområde. Det gäller att ha koll och kunna läsa vind och ha koll på precisionen i sitt vapen och så vidare. Så att vi kopplar återigen det vi tränar på idag till jakten. Det här tycker jag ska bli superkul. Jag har skjutit en del på långt håll. Jag har varit på några utlandsresor där det har krävts långa håll, men det är ingenting som jag är duktig på. Jag har inte gått några kurser, utan jag har fått blanda den lilla erfarenheten jag har ihop med tur. Men idag så ska vi, precis som med hagelskyttet och kulskyttet, idag ska vi försöka minimera turen och försöka bygga på lite mer skicklighet. Men kolla här, där är ju Oskars bil och där är ju Oskar och vi är framme. Tjena Oskar! Tjena Kalle! Är det långhållsskytte idag eller? Om det är. Riggat och klart. Har du långkalsongerna på dig? Ja, de är som hemma. Som du brukar ha dem hemma. Tja. Fan vad kul det här ska bli. Ja, men det här ska bli riktigt roligt. Bössan är med. Öronskydden är med. Bra. Solglasögon, keps. Vad kan gå fel? Tisha. Mm. Idag är det varmt. Men det är lite ljummet. Ja. 22 grader i skuggan. Jag kan ha det sämre. Ett stycke kulspruta. Så. Då så. Vi bara titta på din bössa här, Kalle. Yes. Så det är vissa saker man vill ha koll på. Sitter kikarsiktet rakt? För det är ju så att skjuter du på 100-150 meter och klickar några klick, då spelar det inte så stor roll om siktet sitter rakt. Men om du, som när vi ska klicka kanske på, om vi skjuter på 500-600 meter, då pratar vi 30-40-50 klick kan det vara. Mm. Och då flyttar du riktmedlet väldigt mycket. Och sitter siktet snett, ja, då kommer du ju att flytta träffbilden ganska mycket i sida. Så på vanliga jaktavstånd, inte jätteviktigt. Men på långhållsskytte, superviktigt. Då hittar vi en plan yta. På den här bössan kan man göra det här. Ser vi, då är bubblan mitt i. Försiktigt så att vi inte ruckar vapnet. Sätter vi tillbaka den här. Lite lätt så där. Sen hittar vi en plan yta, gör man under siktet på den, eller under ratten på den här. Och det ser plant och fint ut. Ja, du har fuskat lite. Mm. Du sätter på ett skenmontage. Jag som har ringar på mitt vapen. Ja, men jag har ju själv hållit på skruvat och tittat och ja, just det. Då är det här enda sättet att få reda på att det är rakt på riktigt. Då har vi koll på det. Ja. Den här kikaren har ju ett sånt här ballistiskt torn även på sidan. Ett klick är en centimeter på 100 meter. Då finns det en grundregel, kan man säga, genom hela långhållsskyttet. Det är att allting blir gånger hundratals meter. Det kommer vi gå igenom också mer sen. Så klickar du ett klick på 100 meter, ja, då är det en centimeter. Ett klick på 200 meter blir... hälften. Dubbelt så mycket. Ja. Två. Jag chansade åt ett håll. Ja, precis. Ja. Det var nära. Ja. Det blir två centimeter.
Nu får en chans till då. Ett klick på 300 meter, hur mycket förflyttar det? Ja, men då tänker jag att det blir 4 centimeter. Nej, det blir 3. 3? Ja. Det var för logiskt enkelt, så det inte twisten skulle vara att det dubblades. Exakt. Ja. Nej, men så det är ganska enkelt. Ett klick på 400 meter, det ger 4 centimeter. Då går vi igenom skjutpositionen. Så om du lägger dig som du brukar skjuta. Ja. Och då lägger du dig som de flesta gör, jägar eller jaktskyttar. Bekvämt, ofta ifrån vapnet med kroppen. Så att du nu ligger ganska vridet till vänster. Det gör att det blir svårare när du ligger så här att ta upp rekylen likadant varje gång. Jag vill flytta hela din kropp åt höger. Flytta höften mer åt höger. Där någonstans. Och sen så följer du med benen. Ner med hälarna. Precis. Så där. Nu ser det betydligt bättre ut. Nu kommer du ta upp rekylen rakt bakåt och fånga upp den likadant varje gång. Ligger du vridet som du gjorde tidigare, då kommer vapnet att vandra ut åt sidan. Och det gör egentligen ingenting om du skjuter likadant varje gång. Men det är svårt att ligga exakt likadant varje gång om du ligger ifrån vapnet. Nu när du ligger rakt bakom, då är det betydligt större sannolikhet att göra likadant varje gång och tar upp rekylen bättre. Då vet du hur det ska kännas. Visst känns det konstigt att ligga helt rakt bakom vapnet? Ja, det känns ju som att bössan är under hakan. Ja, liksom. Precis. Men du kommer nu vara precis nytt, så du kommer hitta lite. Men det känns alltid, om man lägger sig spontant ner bakom vapnet, så känns det alltid lite konstigt. Så att man behöver ofta gå ut ytterligare lite än vad man tror för att vara helt rakt bakom. Okej, och vi har en luftballong med oss också. Exakt. Som är redo att ta vinden. Precis, det är en vindfångare vi har med oss här. Mm. Nej, det är det inte. Det är en kronograf. Och den mäter man hastigheten på kulan. Och det är en faktor som vi måste ha koll på för att bygga ditt ballistikkort. Det är hur fort kulan går i ditt vapen. Så det som står bak på alla patronaskar är en det uppskattad som ska kunna funka för massa olika bössor. Och det här gör vi för flera, ja, och på man exakt kan säga att den här. Det är en fingervisning om var du ligger, men ofta är den lite för... Som funkar till jakt, men inte till långhållsskytte. Nej, inte om du ska säga. Börja klicka. Så skulle jag absolut inte göra utifrån den, utan att ha kollat själv. Så vi skjuter nu, när vi skjuter in ditt vapen och träffbilder. Då skjuter vi genom kronografen. Då får vi en hastighet, så skriver vi upp dem allt eftersom. Och så tar vi ett medel. Mm. Och det är det vi använder sen. Just det. Ja. Shoot. Jag tänkte vi skulle visa bara vad det här är ifall någon undrar. Det är en, jag vet inte vad de heter egentligen, men en liten skjutkudde som har ganska mycket utrymme i sig. Så att här kan du justera höjden. Så att när du är nöjd i sidled så har du den bakom understocken. Och genom att liksom trycka och släppa på den så justerar du höjden. Så att här håller du en hand när du skjuter. För då kan du ha kolven bra tryck emot den och sen bara genom att klämma lite på den så får du upp och ner kolven. Ja, testa. Mm. Är du rakt på målet nu? Ja. Och känner du att du trycker kroppen åt något håll? Eller ja, är det helt avslappnat? Jag trycker lite framåt för att få tryck på de här. Ja, det skulle du göra sen också. Men jag tänker i sidled eller så behöver du kompensera åt något håll, känner du? Nej. Om du hamnar i precis utanför tavlan, då ska du flytta hela kroppen. Så istället för att göra en liten, hålla emot med kroppen eller flytta dig lite, bara trycka lite, då ska du flytta hela kroppen istället. Ska vi inte ha ammunitionen i solen, för då ligger den och blir varm och då ändras utgångshastigheten. Så vi lägger den i skuggan här. Vad skjuter du på? Jag skjuter på den vänstra. Vita rutan är ju ganska stor. Så jag skulle hellre se att du skjuter i hörnet till exempel på den stora rutan. Till exempel, högra hörnet på... Ja, på den stora nedanför. Ja, då blir det liksom mer precis. Okej, är ni beredda eller?
Vi är redo. ...841. ...850. Nu har du två stycken i samma hål och en lite vid sidan om där. Ja, då har vi din träffbild här, Kalle. Det här är ju inte fyskam. Det är faktiskt bättre än vad jag trodde. Ja. För jag hade en känsla av innan att min träffbild inte var fullt så god. Men det kanske är det här hur jag ligger och... Exakt. Och det har större... Det är lite intressant här. Om vi tittar på... Så är det här ditt första skott. Sen har du tre skott. Det här är faktiskt tre skott. Ja. Vilket är otroligt bra. Sen reste du dig ifrån vapnet och så skjuter ett skott till. Då hamnade du här. Ja. Vad har vi här i yttermått på de här? Det är ju 1 centimeter varje ruta. Så du är väl på 3 centimeter kanske. Och då har vi återigen det här med 100 meters intervaller när vi pratar skytte. Allting blir ju gånger hundratals meter. Så säg att du har här då, om vi ytterspridningen på de här skotten är ungefär 3 cm. Tar du det på 500 meter, då blir det gånger 5. Så det blir 3 gånger 5. Det är alltså 15 cm. Då är vi alltså, vad är det här? Det är 7 plus 7, det är 14. Det här... På hur många meter då? På 500. Så, på 500 meter så skiljer det så då? När du skjuter så här på 300, eller på 100 meter som vi skjuter nu, då skjuter du den här spridningen på 500 meter. Därför blir att skjuta bra på 100 i grunden för att skjuta bra på långt håll. Ja. Vi skjuter, tänker jag, en gång till på samma sätt. Mm. Försöker jaga en så bra träffbild som möjligt. Börjar lite en bekännelse här då. Jag sköt på den. Spred ganska duktigt här. Kände inte att jag var fokuserad, slarvade. Blev förbannad, sa jag måste skjuta 4 skott till. Då är det där 3 skott. Och så ytterligare 1. Så här ser man bara. Bössan skjuter inte dåligt. Här var jag dålig. Fokuserat, satte mer tryck på tårna. Så att jag fick tryck på benstöden och fick ihop det. Här är du, Kalle. Ja, med din bössa. Med min bössa. Där jag tyckte att jag låg så jäkla mysigt och lugnt. Direkt efter varandra. Bössan kan skjuta. Då hoppade kameramannen in och sköt. Ja. Efter det. Så det här vi ser här idag, det är variation i skjutteknik. Det här är skjutet med samma bössa. Alla de här. Mm. Det är bara skytten. Och skjuttekniken. Byssen. Ja, den skjuter den där. Jaha, då har vi skjutit in bössan. Utifrån dina träffbilder så är det svårt att skruva jättemycket. Vissa har legat perfekt, mer eller mindre. Några har ju varit lite mer spridda skurar och då är det svårt att skruva. Och sen har vi ju en faktor, det är ju kulans rotation. Egentligen är ju alla västländska vapen så roterar kulan åt höger. Det innebär att den kommer att dra sig åt höger desto längre den får flyga. Så på långt håll så behöver man ta mera hänsyn till det. Men kan man då välja, du har lite tendens att de ligger till vänster. Men då, vi låter ligga där, för kulan kommer ändå dra sig åt höger på längre håll. Så vi låter det vara så. Mm. Nästa steg är att vi ska skapa ditt ballistikkort. Då går vi in i appen här. Och vi har ju då Swarovski Z8i.
2,3 till 18, 56. Då väljer vi den. Sen har vi ammunition. Då går vi in i databasen. För där finns den här ammunitionen. Och vi väljer ammunition. Varumärke eller fabrikat är ju då Norma. Och vi väljer sen kaliber. Då är det 6,5-55. Här tillbaka till det här med hastigheten vi pratade om. Just det. Det står ju 900 meter per sekund. Mm. Det är ju då vad de får ut med sina, det fabriksmätta hastigheten. Lång pipa och så vidare, perfekta förutsättningar för att få upp farten. Din bössa låg någonstans mellan 840 meter och 855 som mest. Så snitt ungefär på 845. Så vi stoppar in 845 meter per sekund. Sen får vi också upp värde som är lufttryck. Och hur får man reda på lufttryck? Ja, då mäter man, antingen kan man ju gå in på olika väderappar och så. Det är inte på att det behöver vara på millimetern rätt. Men jag har en sån här vindmätare där vi även kan få upp lufttrycket. Och då har vi faktiskt, som det är ganska nära förinställt, det är 1012 hektopascal. Och den är inställd på 1013, så det kan få vara. Luftfuktighet struntar vi. Temperaturen ute idag är 23 grader. Slår vi in det. Och sen trycker vi på att vi vill ha table, så att vi får fram en tabell. Och intervallet vill vi ha med 10 meter per, alltså att det visar klick per tionde meter, inte 25, för det blir för stor dropp mellan dem på lite längre håll. Nu ser vi hur mycket den droppar i centimeter, men vi väljer att vi vill ha klick. Då kan vi se här nu vad du behöver till de olika avstånden. Och då kan vi se här till exempel 300 meter, 13 klick, 500 meter, 32 klick. Känner du nu att det har börjat blåsa? Mm. Vinden har dessutom vänt. Den kom så förut. Exakt. Nu kommer den så. Det är min tur nu. Ja, vinden har vänt. Okej, okay, men då behöver jag... Så att vi med 200, vi tar vind sen. Ja. Så att jag tänker nu bara klickar vi för höjden och sen så tar vi lite om vinden när vi ser hur det har gått. Mm. Mm. Så tag plats. Och sex klick, sa vi. Sex klick. Ja, håll i er då. Var de sitter ju i höjd, men i sida. Du har inte spridit i höjd särskilt mycket, men du har spridit i sida. Nu är ju 200 meter är ju fortfarande inte långhåll. Nej, utan det är bara ett lite längre håll. Mm. Nu ska vi börja kliva ut på lite längre avstånd. Och då blir ju... Blir man nonchalant då, så börjar det visa sig. Mm. Nu när vi ska kliva ut på lite längre håll, 300, då kan vinden börja spela in. Nu har vi ju lite tur idag. Eller otur, beroende på hur man ska se det. Att det inte blåser så mycket. Vi kommer inte behöva kompensera jättemycket för vind. Men vi kan titta här nu på vad vi har för vind. Vi har ju satt upp ett litet hjälpmedel där borta. Du ser den lilla vimpen som sitter på en pinne. Nu känner vi ju ansiktet varifrån det blåser. Det är där någonstans. Och vi kan se också på vimpen att det är så det kommer. Och ja, nu är det ju nästan... Man upplever inte att det blåser. Men det är ju en meter per sekund. Nej, och på 200 då kompenserar vi ingenting för vind. Och den träffar ungefär det jag tyckte att jag sköt. Ja, vinden, det är ju så att vinden hinner ju inte påverka särskilt länge på så kort håll. Nej. Men ändå mellan 200 och 300. Om man tittar på skyltarna så ser de ju inte ut att vara jättelångt ifrån varandra. Och det blir ändå sån stor skillnad. Och hur räknar man då vind? Jo, då har vi en vindregel. Hur man beräknar vind. Och det här får ni titta nu på grafiken. För att det här är inte bara haspla ur sig eller ta in snabbt. Men vi jobbar med de här 100 meters intervallerna jämna.
Och då säger vi, för att det ska vara enkelt att räkna, att det blåser 4 meter per sekund. Mm. Och vi ska skjuta på 400 meter. Då delar man antingen vinden eller hundratalet meter på 2. Vi säger att det är vinden man delar. Det var 4 meter per sekund det blåser. Delat på 2, det är 2. Gånger hundratalet meter som var 4. 400. 2 gånger 4, det är 8. Det är alltså 8 klick du ska kompensera på 400 meter om det blåser 4 meter per sekund. Men om det blåser så, mm, blir det inte samma som om det blåser så. Nej, det är nästa faktor. Ja. För att göra det lite enklare, tycker du. Det är att det här var 90% eller 90 graders påverkan när det kommer rakt från sidan. Ja. Kommer det snett från höger eller vänster spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. Det blir ju bara att du måste kompensera åt olika håll. Blåser det snett framifrån, och du kanske har 75% påverkan. Ja, just det. Och blåser det ännu mer, så där måste man ju väga in också hur stor. Och kommer det rakt i ansiktet eller rakt i nacken, vilket det sällan gör, exakt rakt. Men då måste det ju bli 15%. Om det, ja, känns, då är det ingen, i stort sett. Nej, om den är helt rak. Ja, men det, man kan säga ett spann, så att känner du vinden så behöver du egentligen inte rakt bak ifrån, rakt framifrån. Ja, ah, okej. Okay. Inte på de här distanserna behöver du inte kompensera för det. Ja. Mm. Glasklart. Glasklart. Så att vi ska göra lite uppskattning här nu. Nu är det väldigt stilla. Ja, nu är det inte mycket vind. Nej. Så att det är ju lite synd. Mm. Ja, det beror på vem man frågar. Ja. Ja. Träff mitt i. Skjut igen. Håll i hål. Det är bra. Det var fan störst. Då gick det ner lite. Straffa sig direkt. En till. De är helt centrerade alla skotten, förutom styrska skottet. Styrskskottet. Fan vad härligt. Jag tänkte vi ska lyfta in en parameter till som faktiskt är viktig, som vi inte har pratat om. Och det är parallaxjustering. Vad är det då? Jag har ingen. Titta inte på mig. Nej, precis. Nej. Men det har egentligen med hur man har ställt in de olika planen i kikaren för att linjera med varandra. Och så här, nu kommer säkert någon säga att det där är fel uttryckt och så vidare. Men jag kan säga ratten som sitter till vänster då. Om man ska vrida på. Och då ställer man in. Och det är så här, alla sikten har den här problematiken. Men sikten som är så här 3 upp till 12 gånger förstoring, då brukar man inte ha parallaxjustering. Utan går man över 12, då lägger man på det, för då blir felet så pass stort när man skjuter på de lite längre hållen. Ja. Och hur ska man då förklara vad parallax är för någonting? Men då kan man ju tänka sig, nu ska jag försöka vara tydlig, att om det här är målet, det vill säga att det här är målet, här är siktet eller riktmedlet, och så har vi mitt öga. Ligger de på olika plan, det här är samma plan, men det här är olika plan. Då när jag ser dem här, när du ser dem i linje, om du tittar från sidan, då kommer du se att då kommer det se ut som att de inte är i linje. Men tar du tillbaka huvudet, då är de i linje igen. Och det innebär att så länge du lägger huvudet exakt likadant varje gång, ja men då funkar det att skjuta så här. Men det minsta du kommer från sidan, då kommer du uppleva att du är snett, och då kommer du flytta vapnet. Och då flyttar du också ditt träffläge. Men tar man dem till samma fokusplan, ja, då kan du titta från du är mer förlåtande från var du är. Och det är det som är parallaxjusteringen. Så om det här är målet på 300 meter. Mm. Här står du. Mm. Och sen har du satt parallaxen på 100 meter. Mm. Så ser du bra fram till 100 meter. Men du ser mycket sämre skärpa här borta om du inte ändrar parallaxen. Ja, dels blir skärpan sämre också. Men framförallt så blir
det här att du är på olika plan och gör att du kan flytta träffläget. Ja, okej. Okay. Så det är två delar i det? Det är två delar. Men ofta så blir det, räcker det med att man kan testa genom att röra på huvudet och se att målet ligger kvar. Eller korset i målet. Men också genom att se att skärpa blir tydlig. Det är den snabba. All right. Mm? Ja, och nu har vi nästa utmaning. 400 metros, si yes. Senor. Då, ja, det är ju förskräckligt att inte blåsa mer. Jag tycker att det är jättebra. Den här finns det ju 50 och 100 förvalt. Ja, som avstånd. Ja. Och det är, ja. Liksom en, det är för att ge dig snabb, lite snabb guidning. Liksom. 100. Ja, just det. Men sen är det ju, står det ju egentligen inga siffror. Nej, och då får du titta i så att det blir tydligt. Nu är ju det här siktet är ju inte primärt ett långhållsskyttesikte. Utan det är ju ett jaktsikte. Ja. Så att det är ju liksom 100 och sen 200, kanske 300 där någonstans. Medan det här andra, det här siktet är ju gjort för långhåll. Och då har du ju gradering upp till, ja, upp till 1000. På parallaxen? Ja, på parallaxen. Bara ah, som okay. En snabb. Du kan ju göra samma justering där. Men här får du lite snabbare hjälp liksom, ah. Att komma rätt. Och sen kommer du ändå alltid ligga lite där vid sidan om. Så titta bara att du har fokus. Nu är det 400 meter och då är det 22 klick som gäller. Enligt appen. Och den har ju stämt hittills så att vi litar vidare på den. Sköt sönder den. Jag sköt sönder tavlan. Det var ju attans. Jag tar en till på den då. När den hänger där och slänger. Nej, ja. Jag gick inte skjuta på en snedställd tavla. Aj. Du har nog träffat bandet uppe i höger vänsterkanten. Ja. Tippa på. Ja, men nu blir det lite mer utmaning på de här hållen. Ja, men så är det ju. Nu har vi fortfarande inte kompenserat något för vind. Nej, och det blåser ju inte. Nej. Så att, det är svårt att kompensera för vind. Här börjar ju kulrotationen spela in. Men framförallt så blir det ju utväxling på felen. Blir mycket större här ute. Ja, det är synd att, den inte hängde kvar så man såg var man träffade. Men det får vi reda på om en liten stund. Mm. Nu ska jag skjuta ner den. Ja, men det är bra. Nu vet jag att jag har en träff in och en träff in. Då är det lättare att se vad Absolut. Som är vad. Okej, vi kliver upp till 500. 500 meter. Nu ska vi gå över på 500 meter, 510 meter för att vara exakt. Och det är 31 klick. Så vi går från 22 klick till 31 när vi höjer med 100 meter. Och till min stora glädje så har vinden kommit att hälsa på. Fantastiskt. Jag behövde verkligen en till utmaning. En tavla kvar. Jag hade kunnat få full pott. Vi har två tavlor kvar. Vi har en 640 också. Ja, 640. Mm. Mm. Ja, ja. Och det är 33 klick. 33 klick? Ja. Nu är du redo? Ja. Ja, spot är redo. Högt klockan 11. Kunde jag inte få bli... Jag skyller på vinden, stormbyarna som kommer. Högt klockan 2. Fel, alltså fel för inte klockan 11, klockan 1. Jag kan inte klockan. Ah, okej. Okay. Men du träffar på samma ställe. Ah. Så att du får håll ner, håll vänster och håll ner. Nu kommer det smälla. Träff. Snyggt. Skjut igen. Men okej. Okay. Två skott som tog strax till höger om tavlan upp. Ja. Så höll jag ner i vänsterkant. Och då träffade den rakt i. Mm. Skjut igen. Träff.
Ja, men vad kan man säga om 500 meters banan då? Första två träffarna, eller två skotten, gick ju lite upp till höger. Mm. Och då sa du, ja men håll ner i vänsterkant och ner liksom. Och då gjorde jag det, då träffade jag två skott direkt. Exakt. Och fram till, från 100 upp till 400 meter så har det egentligen bara funkat att klicka det som står i appen och skjuta och så träffar man. Mm. Här hände någonting, vi fick vind med oss, vi gick upp ytterligare 100 meter. 500 meter är långhållsskytte och då börjar det bli... Vad är det mer som spelar in då? Det är kulans rotation. Nu börjar ju från ingenting börja blåsa ganska kraftigt i ryggen. Mm. Och det kan vi titta, om vi tittar på terrängen här där vi skjuter. Så där vi står nu så känner vi just nu ryggen i nacken. Det ser vi på vimperna borta också. Men här är vi ändå skyddade av den här åsen. Sen öppnar det upp sig. Och sen återigen här så är det terräng som stoppar vinden. Så att det är ju det vi känner här behöver ju inte vara en sanning där borta. Nej. Och därför måste man börja läsa vinden. Hur ser det ut på träden där borta? Hur ser det ut på gräset? Har vi någon trädridå, en ås? Och börja tänka att ja, men halva vägen, då är det ingen påverkan. Men där borta kanske det är full påverkan. Och så får man lägga ihop vindpåverkan hela vägen fram till målet. Och då är det ändå relativt öppet och rakt och jämnt här. Det är inte så att vi står på ett berg, skjuter över på andra sidan berget med en dal där det kan hända massor. Ja. Mm. Så, men det här är också ett svårt läge. Det här är inte ett lätt ställe att bedöma vinden på. Så att, Hade du tyckt att det var enklare om det var helt rent? Ja, men om du har... En flygbana, säger vi. Ja, men om det är väldigt öppet, då blir det ju väldigt tydligt vad vinden har för inverkan. Ja. Och då kan det blåsa ganska mycket och jämnt. Och då vet du det och kan kompensera för det. Ja, just det. Här måste du räkna ut vad det blir. Så det här blir svårare. Ja, just det. Och vad skulle du säga i vind då? Ska vi prova oss fram eller vad, har du något första förslag? Nej men, vad säger du själv? Vad har vi för vindpåverkan? Ja men nu blåser det inte jättemycket, men om du hade... Det är 640 meter. Jag skulle säga 4 klick. Och hur har du räknat ut det då? Ja men där borta var det på 500 meter så var det ju 2 klick. Då vill du dubbla kompensationen. 100. Ja. Ja. Så är det. Så är det. Vad skulle du säga då? Kör i vind bara. Nej, men säg. Nej, men... Som man säger, jag höll 2 klick ungefär. Ja, 1 klick. Mm. Det borde inte vara mindre än 2, fast nu regnar det och istället... Ja, då ser du. Kan ju nyttja regnet och se också hur det faller. Det påverkas också av vinden, men vi har ganska mycket mer vind nu, så jag tror inte det är så mycket. Så att jag skulle hålla 3 vänster. Rätt i... Ja, det jag skulle säga, det var boom högt klockan 11. Rätt i höjd och klockan 9. Nu klickar tillbaka 2 klick. Fortfarande träff till vänster. Ja, nu är slut på skott. Nej. Jag hämtar mer. Fan, den där var ju helt jävla omöjlig att träffa ju. Ska jag prova då? Det här är så här klassiker att man nu bara eldar på. Det går inte, går inte, går inte. Så ta en paus. Ja. Men det känns som att det är något som är lurt. För det är liksom inte... Jag har ju inte fel avfyrning 6 skott i rad. Ja, men det här är ju det som är långhållsskyttet. Att vinden växlar... Och så tror du att du kanske gör något fel, men det är bara vinden som spökar där borta. Och du läser den inte, och så tror du att du gör något fel, och så vill vi klicka. Ja.
Och så har du klickat och så har det ändrat sig. Mm. Och så jagar man någonting som... Så att då kan det vara ibland bättre att vänta in det där läget som du kompenserade för förra gången. Ja. Mm. Ja, är du med? Mm. Ingen observation. Återkommer. Träff. Träff. Nu höll jag i vänsterkant. I vänsterkant? Men varför håller du i vänsterkant för? Det är som att vinden skulle komma från det hållet. Ja, men då har du... Vinden kommer ju därifrån, men ja. Vi vet ju inte, det är ju lurigt där, för att det blåser ju jättemycket på träden där borta. Ja. Och det gör ju att det ser ut som att det blåser mycket. Men det kanske inte blåser någonting på vägen fram, förutom sista 100 meterna. Det kan vara så, för här upplever vi ju inte att det blåser. Och då har vi kulans rotation nu, det är 3 klick. Och det kan räcka för den vinden som är där framme. Jag tror du kan egentligen göra samma sak, att du klickar inte. Och sen så skjuter du i vänsterkant på tavlan. Ja, vi testar. Tavlan. We try. Får vi se. Träff. Där var det träff. Ja, träff klockan 12. Så rätt i sida i stort sett. Hål i hål i stort sett i förra skottet. Är det så? Ja, det är exakt samma. Nu höll jag ändå ner. Det där är så jävla konstigt. Ja. Så det säger ju att det är ditt skytte just nu som rör sig där borta. Där ja. Nu höll jag i underkant. Ja. Den är svår tills man hittar. Ja, och nu hittar formen, hittar... Ja, vad har hänt nu också? Har du reflekterat kring det? Det slutar regna och det slutar blåsa. Det slutar blåsa. Det blåser ju lite. Och den kompensationen tar kulrotationen hand om. Ja, just det. Så du får ju... Ja, för den kommer lite vind så, men kulan vill gå lite så. Ja, och då motverkar de varandra. Just det. Men det är höjden där då. Mm. Och det är ju först avstånd att veta det. Och det kan vi ju ganska enkelt ta reda på. Eller väldigt enkelt nu för tiden. Det gör vi med den här. Vi mäter. Hur långt det är. Så den kan man ju i stort sett eliminera att det är ett problem och veta hur långt det är. Ja. Och då klickar vi. Sen har vi vinden. Och då kommer det stökiga. Ja. Plus att, som du säger, det behövs ju inte mycket i avfyrningen. När det är återigen där 100-tal meter. Så ja. Att det var därför om vi nu backar bandet till i morse. Ja. När vi sköt där och du hade 30 mm eller 3 cm i spridning. Så att du sprider ju... så pass mycket att en hel del av de där är det är så du skjuter. Ja. Och skulle man ta 1 millimeter eller 1 centimeter, ja. Då har du ju 6 centimeter någonstans. Då är det så när du skjuter hål i hål, ja. Då är det ju fortfarande en snusdosa där borta. Ja, just det. Ja, det händer mycket från 100 till 600. Så. En viktig sak som vi inte har pratat om idag, det är temperaturen. Säg att vi åker upp och jagar toppfågel i januari. Då är det inte alls ovanligt att det är 15-20 minus när man går ut. Det kan till och med vara kallare. Då har vi ju en diff på 40 grader någonstans. Kallt krut brinner långsammare, eller får lägre fart. Så det är därför till exempel när man skjuter så här idag så ska vi inte, nu har ju solen försvunnit, men att ta ammunition från bilen, börja skjuta, låta asken ligga i solen. Det blir liksom varmare och varmare, det går snabbare och snabbare. Och så börjar man undra vad som händer och så vidare. Så det är också en viktig parameter. Så slutpläderingen på det är egentligen att det vi har skjutit in idag har vi skjutit in för den här luftfuktigheten, den här temperaturen och de här förutsättningarna. Åker vi till Afrika eller åker vi till Nordpolen så hjälper de här klicken inte oss jättemycket. Ja, men det beror på, alltså, återigen... Avstånd, ha koll. Vind, tredje temperatur som
faktor och så har du lufttrycket sen. Då är vi klara för idag, eller? Ja, men jag tänkte en liten utmaning måste jag ha. 1000 meter. Så mycket skott har vi inte. Ja, men jag tänkte så här, vi gör en kul grej. För att liksom testa våra färdigheter här för ja, efter idag. Ja. Att vi skjuter oss upp i... Så långt man kommer. Så långt man kommer. Och sen, 200, 300, 400, 500, eventuellt 640. Och så på tid. Ja, det ska gå fort också. Ja, det måste ju ha något så avgörande faktor. Ja, men max en kvart mellan varje skott. Tänker jag då. Ja, ja. I mean, challenge accepted. Ja, vi startar på första skottet, okej. Okay. Ja, är ni redo eller? Jag är redo. Ja, den är ju fan där borta. Aha! Fan vad det här då? 33 va? Aha! 48. Jajamän. Jävla shooter! Va? Ett på varje. Ding, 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 ding! Ha! Den där! Haha, den där! Vilken jävla träning! Master Yoda teach the young Padawan Skywalker! Det där var ju sjukt det. Ja, det var det. Jag är helt chockad! 1.12. Alltså det där var ju sjukt ju. Snyggt. Vilken jävla flyt. Okej, okay, Oscar. Ja, det här. 1.12. Beat that if you can, motherfucker. Det här kommer ju gå riktigt åt helvete. Det var ingen som trodde det, inte jag heller. Ah, vad fan är skotten? Snyggt! Skicka ut oss på fältet så ska vi nog kunna komma hem lite vildsvinsfilé till kvällen. Vad fick du för tid då? Nej, det är inte jätteimponerande. Ändå 28. Ah! Men jag skulle kunna dra av 2 sekunder för slarvet där. Men... Ah, det är grymt. Ja, för fan. Det där är ju riktigt häftigt alltså. Att kunna göra sådana här grejer alltså. Salten, vad kul. Ja. Så det är de här skyltarna vi har skjutit på? Mm, de är lite varierande. Ja. Om vi ska repetera ordningen då på vad som är viktigast. Först avstånd. Sen vinden. Mm. Sen har vi temperaturen. Alltså vad har du skjutit in på för temperatur? Och vad är det för temperatur när vi faktiskt skjuter? Lufttryck. Mm. Det är väl de som är ja, för det här
skyttet. Men då blir ju avståndet väldigt... Alltså den ligger ju högst verkligen. Den har ju första platsen av en anledning. Ja. Men vad, hur... Om vi sammanfattar dagen då? Ja, men för det första har det varit svinroligt. Visst är det kul? Ja, men det är skitkul. Helt klart så var det ju väldigt bekvämt på 200-300 meter. Och då du var ganska pepp. Ja, men jag kände så här, nu tar vi 400, nu bara stöker vi av den och går på 700-800 sen. Ja, exakt. Och sen när vi kom till 400, där fick jag ju bara testa en gång. Ja. Och då var det tur att den åkte omkull, för jag kanske hade börjat fejla sen. Men det vet vi inte. Nej. Och så kom vi till 500 och så började blåsa i ryggen. Ja. Och då var det ju en helt... Då blev det stök. Ja, då är det en helt ny sport. Ja. Det finns ju mycket utrustning som kan hjälpa en med mäta och så här. Men vind, det är... Ja, du kan ha din vindmätare, men det är där du står. Ja. Sen måste du läsa terrängen... Oh. Ja, läsa terrängen framför allt. Ja. Så, och det är erfarenhet. Så att vind är ju... Det är stökigt. Ja. Men hoppas att ni som tittar har tyckt att det varit roligt att se oss skjuta, mig plågas, och att ni har lärt er någonting också. Du fick ju lite av ett fyspass idag också. Ja, men det har varit mycket upp och ner. Ja. Men jag kommer ändå åka hem med leende på läpparna efter idag. Ja, är härligt. Det. Superkul. Det är ju jättemycket vi har försökt komprimera idag. Mm. Så att det finns ju mycket, mycket mer att lära om långhållsskytte. Men förhoppningsvis så har ni ju fått liten teaser och tycker att det... Ja, vill testa själva helt enkelt. Mm. Så... Vad säger vi? Ja, men vi säger tack för idag och slut för idag, så ses vi nästa program. Gör vi. Ja. Tack för idag. Ja, men den är bra. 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 Jag måste ju komma på att jag ska hålla käften när vi har stängt av kameran, för det kan ju komma med sådana saker när ni sitter och snickrar. Den har jag lärt mig den hårda. Ja, du spelar ju fortfarande. Ja, jag vet.